när pressen lallar. Vilken tid, vilken fars. Hur många till ska kallna? Vapen säljs som smör och gynnar välfärdsstaten. Vårt pensionskapital dödar, så tack för maten. Terroristerna finns, men någon annanstans. De ska brinna, de ska dö, nej, inte ha någon chans. Men bomber som faller, faller urskillningslöst. För demokrati är bäst, dödas hämningslöst. Läs Noam Chomsky, läs Edward Said. Eller Madeleine Albright om att offra barn i strid. Minns ni lögnerna från Mr. Tony Blair? Colin Powell i FN, båda lika som bär. Makten över ordet är alltför välbekant. Pseudo-tv, pseudo-press, vem talar sant? I Franz Kafkas värld fanns inte mycket harmoni. Men den väger lätt mot denna schizofreni. Jag blev trött på bomber och på avslitna ben och hundar som släpar någons fötter. Jag vill hem till värmen, till huset där jag bor, och slippa fråga om när lönen kommer. Jag vill glömma bort, inte tänka på min död, på tomma hus utan tak och fönster. Och alla som försvann i leran en och en, och alla som brann som torra facklor, och allt som var trasigt och inte gick att laga, och befäl som var fulla nästan jämt. Och de frågar samma frågor om igen. De frågar om min flykt, om jag vill tillbaks igen. De är snälla med alla sina frågor. Jag får vila här, jag får mat och sitt. Jag får sova några stunder varje natt. Jag vaknar av missiler på väg åt mitt håll, och skrik från grannen här intill. De är snälla, ge mig mat, och vi talar samma språk. De frågar om jag önskar mig en präst. Här kan jag vara tills något annat händer. Vad finns det att återvända till? Jag sitter i en soffa och vilar mina ben. Jag har fått nog av kriget och av slakten. Jag blev trött på bomber och på avslitna ben och hundar som släpar någons fötter. Thank you.
ska röster höras, när ska sånger sjungas, när ska tiden dränkas av kärlek, när ska orden mjukna, när ska de sluta skjuta, när ska tiden dränkas av kärlek. Ska världen fatta, när ska vi sluta hatta, när ska de kloka segra med kärlek, när ska jorden fredas, när ska vi återledas av förnuft och känsla. Vad säger vi om Irak? Det är inte våran sak att det skjuts med under och brak. Gör det någon smak? Varför tiger still dagspressen om den amerikanska mässen? För vems skull, för vems intressen håller man inne med SR? Jo, ju fler araber döda, ju fler som förblöda, vår vapenindustri oss föda, oss rika, oss vita, oss göda. Kvinnor och män i politiken gör mig så besviken. Vi talar om alla liken, men profiterar sen på spiken till alla kistorna. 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 Här fel nog munspel. Okay.
Jan var där runter och Jim var där bei und George ist es schand geworden. Doch die Armee fragt keine Versailles, die Armee macht den nach Norden. Soldaten wohnen auf den Kanonen. Wogen ist gut spähen, wenn es mal regnete. Und es begegnete ihnen neue Rasse, der braune oder blasse. Da machten sie vielleicht daraus ein Beefsteak Tartar. Jan ist gestorben und Jimmy ist tot und George ist vermisst und verdorben. Aber Blut ist immer noch rot, die Armee wird wieder geworben. Soldaten wohnen auf den Kanonen. Eine neue Rasse, eine braune oder blasse, dann machten sie vielleicht auch wie